3 tonne, 3 tele, 3 tonne 22. Vilka koordinater har punkten B omlutningen för linjen genom A och B är 5? Så här K är lika med 5. Och här, koordinaterna på den här, jag kan kanske ha X och Y som vi vet. Men X är X, vet vi det. Men Y vet vi att Y är lika med X upphöjt till 2, därför det ingår i den här grafen. Så har vi X upphöjt till 2. Så jag kan använda den här först. För att räkna K, så har jag K är lika med Y först, X upphöjt till 2, subtraherar med 1, alltså den, subtraherar med den. Vi dividerar med X nu, X subtraherar med 1. Så har vi, det skulle vara lika med 5. Och den här kan jag faktorisera, så har jag X, dividerar med 1. Det är konjugat regeln omvänt, därför att det är skillnaden mellan två kvadrater. Så x subtraherar med 1 också i parentes. Sen x subtraherar med 1 är lika med 5. Om jag grupperar den, så den här kommer bli 1. Så har jag x adderar med 1 är lika med 5. Så subtraherar jag både led med 1. Subtraherar. Den här är 0. Så har vi x är lika med 4. Då om det här är 4, det vill säga x upphöjt till 2, alltså 4 upphöjt till 2 är 16, så har vi redan koordinat på den här punkten, alltså 4 och 16.